Nu är det fisk. Den satte ner. Det här känns bra. Fan vad det. Yes! Det rappade vi på. Där, vad fan räcker det? Ja, bra! Boom! Åh ja! Varmt välkomna till finalavsnittet av Predator 2022. Det här är finalavsnittet när allting ska avgöras. I ledningen går Jiggar.nu starkt framåt med 13 arter. Efter dem kommer Leechgator med 5 arter. Hack i häl på Leechgator har vi Rapala på 4 arter. Inte så långt efter kommer Bite of Bleak på 2 arter. Och det som gör finalavsnittet så spännande är att nu fiskar teamen i blindo, ingen får ta del av varandras rapporter och som vanligt så är det bara 1 poäng per art och det är den som tar störst fisk. Så tar man större fisk än någon annan så tar man undan poängen för sin konkurrent och får den själv. Vilket gör att allting kan avgöras in i det sista. Jaha, sista avsnittet. Vi har haft en helt överjävlig rampsättning där vi rampade i båten. Det var typ en bättre skogsstig för en person. Där fick vi ner båten. Och var ett dropp på kanske 40 cm längst ner. Så vi är rätt svettiga allihopa nu, men båten är i. Får se om vi kan ta oss hem härifrån sen. Vad ska vi fiska? Vad ska vi fiska? Ja, alltså, vi är i en sjö där det vi har hört från locals det är att allting är grovt i den här sjön. Siken är grov, abborren är grov, gäddan är grov, mörten är grov, öringen är grov. Harr. Och rödingen är grov. Ja. Nej, vad är det här? Harr. Inte röding, förlåt. Harren är grov. Så är det. Så vi får se vad som hugger. Det är ingen live-rapportering den här sista episoden. Så vi har ingen aning om vad som händer. Så häng med. Idag ska vi gå för gösen. Monsterjösen. Nu ska vi se till att ta över 78 cm. Det är det vi har att kämpa för. Det är det vi ska se till att plocka bort från Gator Leech. Jajamän. Den ska vi sno. Den ska vi sno. Den ska vi sno. Och det blåser ganska mycket. Så det är ganska svårt att vertikala på dem. Så att vi går på gammal hederlig trolling. Mysigt. Fullsmetade med Rapala, Tail Dancer och Husky Deep. Så vi kör på 2 olika djup. Så att det börjar vi med och sen får vi se om vi går över på lite spinnfiske lite senare på kvällen. Det är roligt att spinnfiska gös. Ja. Men det är roligt att trolla gös. Det är roligt att fiska gös, punkt. Det passar oss ganska bra nu som är fullständigt slut. Ja. Så att lite pizza och lite trolling om, ja vad får det bli? Det är om 34 minuter. Det är bra va? Ja. Vika mera, alltså vik mera. Ja men då, nu kommer vi få i han. Ta lite till jag säger stopp. Stopp, där. Ja, välkommen tillbaka tittare. Nu är vi framme på expedition Stora abborre först här. Nu kommer vi gå lite sten med skrovet kanske. Nej, det flyter bra. Vi kommer köra lite stora abborre nu. Senare på kvällen kommer vi gå över och fiska lite gädda. Och kanske rent utav riktigt stor öring. Men först ska vi försöka ta en stor abborre här. 45 plus i alla fall, för det vet vi ska ta. Helst en 48, 49. Trillar upp och sen tar vi nästa spot. Men den ligger bara en 20 minuter härifrån så det känns jävligt bra. Jag kan säga så här att jag är jävligt taggad också faktiskt. Jag låter bilen stå här Ja.
Tobbe, jag tycker man märker att tröttheten är väldigt påtaglig på deltagarna. Jo, men de har varit ute och slitit nu, men jag tycker också att man ser att till exempel Leech Gator, de kommer strida till sista blodsdroppen och just nu så är det gäddpoängen som de är ute efter. Alexander, han är ju en riktig big fish guy. Han är van att få någon av de här riktigt stora gäddorna på kroken när han är ute och tävlar. Och jag tror de kommer göra allt i sin makt för att ta just gäddan nu. Så låt oss följa dem på sin jakt på väg ut i vattnet. Bra med betesfiskar. Vad tror du att det är, Alex? Vadå? Det är betesfiskarna. Sik. Siklöja. Och här vill ni inte ha ett meterliggande? Jo, jag funderar på det precis. Ja, jag såg det på din min, men det ser tveksam ut. Jag vet inte om de är 15 centimeter eller inte. Fångar dem så vet du. Vart är mätbrädan? I bilen. Alltså... Jag skulle säga så här, hörni. På så här nya vatten som vi är nu. Först och främst, det man gör är att titta på kolla Google Maps. Alla överblickar ni kan få tillgång till först och främst. Leta efter strukturer där ni kanske ser en grynna från kartan. Det är väldigt bra, speciellt då om man fiskar sommartider och sånt. Sen är det ju att täcka ytor. Vi har inte så mycket tid på oss nu. Vi har ju den här episoden. Så det vi gör nu är att vi kommer väl typ powerfiska. Pointhoppa säger en del. Fiska av. Leta med loden under samma tid. Se om fisken är aktiv i ytan. Nu har vi väldigt fint väder så att vi kan verkligen se. Om vi ser kanske någon stor kik gå upp och kolla. Så men det känns hett. Vi har sett lite vak här nu. Där hade vi en vak ute på sjön. Ring där ute. Men det gäller att bara fiska också. Ha betena i vattnen. Nu fiskar både jag och Peter efter abborre här. För det är liksom det som sitter i vår ryggrad. Men vi ska variera så att vi har små spinnar och sånt i vattnet. Och det ska vara väldigt ofiskat det här. Och grov. Det är svårt att komma till. Vad sa du? Och grov. Och grov. Ja, allt ska vara grovt. Vi kör gammal hela bonnatrolling nästan. Utan paravaner. Skickar du 2 sidospön, 2 rakt bak. Så ser vi till att ha dem på lite olika platser och olika djup. Så att de inte ska trassla in i varandra. Förhoppningsvis. Det var ett tag sedan man trollade. Okej, vad har du för sida då? Du har din sida, jag har min sida. Börja så. Vi sitter i bilen nere på vattnet. Sen i måndagskväll i princip. Så. Maten får man ju lösa lite grann när man kan. Nu fick vi med oss pizzan och den gick kall i och för sig, men det gör inget. Jag är så jäkla hungrig. Så skulle jag vilja ha en kudde och en säng och så kan du väcka mig när det kliver på en gös. Men inte pigg. Men det är sjukt Vänta roligt. bara, när det börjar bli knarr. Sjukt roligt. Ja, då är man ju inte trött längre. Ja, vi är bara inte trött längre. Ja, vi lägger de första kasten här i abborrsjön. Nu hoppas vi på en ganska stor ganska snart. Ja, en stor abborre skulle sitta riktigt bra faktiskt. Ja, för tusan. Vi har ju kört en bra bit. Typ 3,5 timme liksom. Och jag hoppas det är värt det. För vi har ju också stor gädda alldeles i närheten också. Vi kommer fiska här. Vi planerar att fiska här igen max 1,5 timme. Ja. Försöka få någon stor abborre. Och sen ska vi dra upp båten fort. Flytta 1,5 timme. Och sen blir det gädda för hela slanten. Ja. Så nu kör vi! Nu kör vi gubben. Ja, nu är det lite abborre här då. Ingen stor alls. Bra. Men Första borren. första borren lossna. Liten. Ska vi ta av? Nej. Den skvätter ner mig alltså. Jaha. De är så starka. Det tog ett kast med det här betet. Sätt på det stora, den där. Jag tror på den mer. De verkar vilja ha stora beten.
Första gäddan är landad för Team Leech Gator, men tyvärr lite för lite. Ja, men jag tycker att man ser självförtroende i Alexander. Jag ser ju dels att han fiskar med sin Gator Catfish. Jag vet att det är ett bete som han har väldigt mycket självförtroende i. Jag vet också att han är otroligt giftig i de här karga älvmiljöerna. Och att han har självförtroendet att vänta ut de här riktigt stora fiskarna. Om han bara har ett bete som han tror på, då kan han ligga riktigt länge på en ankring. Och jag skulle säga att de är jättegiftiga idag på gäddpoängen. För att det här, det är Team Gator Leech i sitt esse. Och jag vet att Rapala fiskar abborre just nu, men jag är lite spänd framåt på matchen i matchen när de antyder att de också ska gå för gädda längre fram. Ja, och sen har vi också Bite of Bleak som verkar ha dragit ett ess ur rockärmen. De går ju nu för en sjö som de säger. Den har stort i allt. Kan det vara så att de blixtrar, tar fler arter på en gång? Jag vet inte, vi får väl se. Japp. Drar du in en sik sådär? Japp. Mm. Det enda som har varit grovt här, det är problemet att få ner båten och hur stora bronsarna är. Hästflugor eller vad fan de heter. Hur gick det med han som snodde kött av dig, Perre? Ja. Det var en som snodde Det kött. slutade klia, han bet för han fick väl sitt. Så det kanske är taktiken. Let it be. Låt dem bita färdigt bara, så drar de sen. Vad fan? Han tappar dem. Har inga krokar på. Hur kan den kliva av 3 gånger? Men det var lite tyngre ju. Ja. Och inte abborre eller? Fast den betedde sig ju. Det var ju ingen öring som drog iväg. En abborre, går den på 3 gånger, Peter? Brysch. Jag ser ju ingenting. Vad var det där? Jag tror att det är öring eller harr. Det var öring som var på min. Skulle inte förvåna mig, Pelle. Såg du där ute? Ja, plasket ja. Men det du hade på, Pelle. Fan vad det är för någonting. Där kommer det något. Ja, bättre. Bra träff. Nu går vi neråt. Det är den här djuphålan som de har haft bra. Jag vill alltid ha den där bekräftelsen på att det man håller på med är rätt. Ja, men det kommer smälla på. När det har gått 5 timmar och 30 minuter och det inte har smält på, då kan jag bli orolig. Är du orolig då? Du kan ju, om du kör, om vi tar bort ett spö och fiskar med 3, då kan du nästan stå i fören med 20-grammare och jigga framåt. Ja, nej. Kan jag få sitta här och bara njuta av solen och chilla och Absolut. låtsas som att jag fiskar ändå? Ja, där står en abborre. Ser du det? Det ser man vill ha. Jag tar en större Ingen krok, stor, tror jag. men det är en borre. Ja, han kommer på en gång. Han tog han. Ja, Hade du den? ja, ja. Nu vet jag hur jag ska fiska dem. Jävlar vad snabb han var på han. Kolla nu ska vi se. Han ser han här. Kolla nu ser han. Där tog han han. Ser du? Shit vad coolt. Japp. Har du fisk eller? Japp. Bra, härligt. Min första borre, en weedless-riggad My Name is Jeff. Den är kanske längre än våra största hittills. Kanske, nej det är den inte alls det. Vi släpper tillbaka den och så tar vi någon ny. Men det är så skönt att få svar ganska omgående nu. Att de är här. Där, följare. Ser du? Ja. Den var ganska bra. Såg du det? Ja. Lite till. Och sen drar vi. Vi har flera ställen där vi kan få storfisk. Det här var ett. Ja! Hoven! Nej, den kan fan vara. Är du med? Med. Yes! Den där är garanterat över 104. Jag såg när den bara tog hela betet. Jag kör in er där så åker jag och hämtar mätbrädan. För den glömde ju vi.
Det underbettet, den hade underbett. Den som jag fick med, 115. 112, men den är inte 115. Det där måste vara någon annan. Exakt samma jävla underbett. Stå med den där. Det är lugnt, det är bara hoppa på. Fan vad fett! Alex, va? Det är exakt den fisken som vi fick. Nej, jo. Exakt den fisken är det. Oh, den är lång. Vad är den? 111. 111? Ja. Centimeter. Förhoppningsvis tog vi över poängen. Nice Leech Gator! Nu börjar vi snacka gädda, Tobbe! Ja, det där är en riktigt stor fisk. 111 centimeter, ett fantastiskt bevis på att catch and release fungerar. Och jag tycker också att Leech Gator gör det här väldigt bra. De får den här fisken, de råkar glömt mätbrädan, de tar inte fisken ur vattnet, kampen är väldigt kort. De har den hela tiden i hoven, hämtar mätbrädan och gör en snabb release av den. Den här gäddan kommer klara sig galant och det som har visat sig generellt när det gäller gäddor och vad som styr en lyckad återutsättning, det är framförallt vart betet fastnar i munnen. Nu använder ju Lexen sitt favoritbete, det är en Gator Catfish, det är ett stort bete, det krokar sällan djupt. Och det är väldigt bra för det är just i gälarna och runt kroppspulsådern, alltså långt ner i halsen, det är där gäddorna verkligen riskerar att skadas. Så verkligen, ska jag säga, en välförtjänt poäng för att de har haft lite stolpe ut, tycker jag, Leech Gator på de större fiskarna. Absolut, absolut. Och det här gör ju att de rycker tillbaka gäddfiskepoängen helt enkelt från jiggar. De går upp på 6 poäng Leech Gator nu och jiggar faller ner till 12. Men det här, det är det ingen som vet, för det är radiotystnad och ingen rapportering sker mellan teamen. Så allt som sker, that's in the dark. Fin eller? Nej. Same size fits all. Den du hade på andra sidan där, Pelle, den kändes ju större. Eller hur? Alltså, jag hade rätt lös livbroms. För att jag tyckte den bände upp påken så jävla mycket. Men du kör där för en spöt, eller hur? Ja, det är jättelätt. Ja. Ja, det här känns bättre. Gör det? Det kändes bra i hugget i varje fall. Men... Du får skrika om du ska ha Peter. Nej. Det är svårt att se det här vattnet, Pelle. Det är så mörkt. Det ska bli spännande att höra vad de andra har varit och vad de har gjort. Och... Det ska bli sjukt kul att se. Det är skitroligt att titta på det. Ja, faktiskt. Se vilket äventyr de har haft liksom. Att de har varit i Norrland, ja, det är långt upp förmodligen. Skithäftigt alltså. Ja? Jajamän. Du tar hav istället. Skit i det där, skit i det där. Okay. Första Gösta landad. Det här är bra. Boom. Boom. Rapala Husky Jerk Deep. Härligt. Första gösen. Är du med, gubben? Vänta. Let's see it. 63, va? 63. Ja, men bra start som först. Eller hur? 63. Nu jobbar vi oss upp därifrån. 15 centimeter till. Ja. Det är det vi behöver. Jajamän. Bra start. En första gös landat åt jiggar.nu. Sjukt bra jobbat, gubbar. Nu önskar man nästan att du körde live, Tobbe, så att man kunde se Gators reaktion
när de får till sig att jiggar faktiskt är ute efter deras göspoäng. Ja, och jiggar de gör det här ganska smart. De har valt att fiska i en väldigt humös sjö med mörkt vatten. Gösen är ju en mörkvattenspecialist. Är det så att det är väldigt klart vatten så är gösarna i princip endast aktiva vid väldigt svaga ljusförhållanden. Men är det väldigt grumligt eller väldigt mörkt i vattnet så går det bra att ta dem hela dagarna. Det är faktiskt då gösarna är som mest aktiva i de här miljöerna. Och trollingfiske, det är en teknik som man ofta får mycket fisk på, men det kan vara svårt att få de allra största. Så det här ska bli väldigt spännande att se hur det går. Nu har jag fått till mig på skärmen här att Rapala har fångat sig en abborre, så vi måste över dit direkt. En till liten fin borre på My Name is Jeff. Nu ska vi bara försöka ta någon större här. Men det är skönt att se att de är på gång. De äter och att de är här. Nu ska vi bara ta dem större. Och jag tror att när vi väl hittar dem då kommer det gå fort. Då kommer nog få flera ganska omgående liksom. Ja, även om det här nu hade varit en abborre som var större än våran tidigare största så hade vi inte behövt lägga in det i rapportgruppen. För nu är det radiotystnad hela den här episoden. Så när vi ses imorgon, lunch, Stockholm, då kommer vi veta vem som har vunnit. Och det ska bli jäkligt spännande. För jag hoppas det här fisket håller. Så ska vi ta några poäng och leach. Och så ska vi komma tvåa. För första platsen, den är svår. Den är riktigt svår. De kommer nog när som helst här. Där hade jag stött. Ja, bra. Utåt, jajamän. Kolla om man har någon efterföljare. Nej. Vi kommer först fiska av ett liknande ställe som det här. Alltså ett litet gräsbälte och det. För gädda. För att se om vi kan få ta en ännu större. Och sen åker vi och försöker lite på abborre. Och hoppas, förra veckan var det för tidigt när vi var där och reka, för de hade inte samlat ihop sig. Själva siklöjan brukar samla ihop sig där. Och när de gör det då är det ganska bra med abborre där. Och vi har fått flera 45, 46, 47. Jag har största på 48 på 1570 där. Senare på kvällen så åker vi upp längre upp där. Fiskar av några platser till som jag har fått 2 12 kilos på. Men och så kan du släppa ner, åker vi upp mot kraftverket så finns det massa sik och det där. Ja. Kanske vi får en sik också, har vi i alla fall tagit. Det kanske är vår episod nu, för att har abborren klumpat ihop sig. Jag skulle vara fan så om vi inte tar en abborre över 44 alltså. Det är vi i så fall. Vi har haft bra abborrfiskare. Ja. Jag drar upp elmotorn. Ja. Det känns som att vi väntar in tiden då vi ska försöka ta lite andra arter. Som kommer lite mer nu senare på kvällen. Så vi fiskar på till dess så får vi se hur det går. Frågan om det här är abborre. Liten. En liten skrutt. Nu sitter det någonting lite bättre. Är det bättre? Ja. Nej. Inte? Nej, jag har ju den här. Oj, förlåt. Jag har den. Alltså för det här spöet är det. Kom förstå när det klipper på någon som är bättre. Han kommer att stötta först. Ska vi turas om och hålla ögonen öppna? Jag såg vad som hände. Ställ den bara där. Hur svårt ska det vara? No shit, det där är kul. Ja. Behöver inte det där, tror jag. Ja. Liten. Okej. Här har du en gästa till. Varsågod. Ja, jag har fisk på den här också. Bra eller? Nej.
62. 62. Grymt. Ska Vänta, ha en dubbelbild eller? Double pose. Kul. Dubbeldrillning. Kaos. Nej, vi ska bara försöka få en lite bättre fisk, men we're getting there. Kul att det nappar på lite i båtarna, men man märker att det är inte enkelt att sno arter från varandra just nu. Nej, det är jättesvårt. Jag tycker ändå att jiggar gör det här bra. De är på fisken, de får fisk. Trollar man till exempel en art som gös, så det är väldigt viktigt. Man brukar säga att man ska inte åka trolling, man ska köra trolling, man ska vara aktiv. Man vill hela tiden vara i kontakt med fisk. Då har man också chansen att smälla på någonting bättre. Men det är inte den mest selektiva metoden och det är det som är emot dem och tar just den här poängen. Vi får se hur de lyckas helt enkelt. Satan vilken gädda. Kolla vilken virvel. Ja, jag ser. Blev det av med jiggen eller? Ja. Han bara klöppade. Tyvärr så blev jag av med grejerna. Det var en riktigt stor gädda som kom och klöpp. Jag såg när plogen bara kom och så bara smack och sen var det borta. Så att det var synd, jättesynd för fiskens skull att den får ha en jigg. Men det var ingen mothugg och så att jag tror att den här kommer han att skaka lös, kvinnan eller mannen. Det är första gäddkontakten vi har haft här. Ja. Filma här då. Där är gäddan. Kolla, han letar. Kolla här nu. Kolla här nu. Kolla nu på gäddan. Han står en bit bort där. Då. Ja, men jag vill inte få någon. Men om du får en hugga och jag hovar, hur stor är han då? Är han tillräcklig? Ja, han står ju där. Ser du inte den? Ja, ställ dig upp där. Ser du inte den? Jo, hur stor är han då? 80. Nej. Det räcker inte. Nej, han är större än 80, det är han. Oj. Ja, det där är större än... Ja. Vi provar att ta den då. Kolla om vi kan få den. Nu. Oj. Ta det lugnt. Nej, där gick linan. Nej, det var inget bra. Shit. Det här var så jävla kul att han stod kvar där. Han måste i alla fall ha varit 90 någonting. Ja, det tror jag. Jo, kanske. Här kommer vi inte lägga i båten. För här var det skotersafari. De har kört 6 stycken. skoter på hela området vi ska fiska. Så vi får ta det senare helt enkelt. Eller så tar vi en stor fisk på den andra stället. Ja, vi kör det andra flaket. Ja. Så åker vi uppåt. Och sen kör du så. Backar där. Och backar ut där. Alltså, den går ju så sexigt alltså. Den är riktigt sexig faktiskt. Eller hur? Ja. Jag blir aldrig klar alltså. När den har det där lunket och så bara... Och sen ser den lite så här... Den ser speciell ut när den kommer. Det är samma sak som Catfish Paddle. Ja. Den är också så här... Jag vet inte om den ser glad ut när man tittar på den uppe i vattnet. Men i vattnet så ser den arg ut. Här har jag varit nära på att kroka en bäver. Bor ju en bäver där. Eller två. Kommer du ihåg den i Gimon? De simmade nedströms när jag skrev det. För fan, jävla bäver. Va? Ja, och så trodde du att du hade sett något annat djur. Vad var det du hade sett? En mink? Ja. Eller vad var det du hade sett? Det var en jävla Bosnien, ingen jävla bäver. Så var det verkligen en bäver. Alltså jag har sett olika djur. Och så står du utvadad, den simmar rakt mot dig. Va? Jag tror fan det. Den här är tung. Veva den här, för den här är skittung. Det här måste vara en fisk. Det här? Ja. Det här är garanterat en fisk. Hur fan hur länge den har suttit på? Hur känns det veva åt rätt håll nu, Jakob? Det känns katastrof. Kan du ge mig en tång så krokar vi av den på en gång. Där landar en liten gös som trasslar ihop sig med vårt yttersta spö.
Det är alltid risk när man inte kör paravanen. Ja, men så är det. Händer ju lite grejer i alla fall. Ja, vi är 4 upp. Vi väntar fortfarande på den här stora bara. De smällde på där när den blev lite grundare. Men jag tror att de stora kommer ändå vara där det är lite djupare. Jag klävde upp mot en 6 meter. Här nere så börjar vi komma mot 12-13 meter. Nej, men alltså. Ja, vänta, nu har du fiskat. Men jag kändes bättre på spöböjet ju. Det känns bättre den här. Den var inte inne länge. Jättefina nya färger från Rapala. Deep Husky Björk. Går mellan 3-6 meter. Jättefina. Levererar. 68. Nej, 69 till och med. Det här är kul. Alltså, kommer du ihåg tagget jag hade när vi gled ut första? Så jävla taggad. Jag stod och hoppade. Stor gädda, stor jävla idjävel och allting där. Ja, det har varit så hela tiden. Stort av allt. Folk måste ju för fan bli så sjukt missnöjda med vad vi utlovar alltså. Ja, fy fan. Så man... Det är sik. Åh, det är sik. Men du är... Ja! Nej. Mört. Det är en mött. En mött, Pelle. Han var... Fy fan. Är det 27? Ja, den ska bli. Kameran, stäng av ett tag nu. Peter drog nyss sjuk uppgradering för oss. Vi har haft en mört som inte platsar på pappret. Men nu så... Ja, du har hållit på med tekniker. Vad fick till det där, Peter, va? Ja. 26. 27. 23. Nej men! Går du över på mört nu, Peter? Ja, nu går jag in på mört. Det satt ju fan med hela 3 kroken i munnen. Gjorde den det? Ja. Du gjorde någonting rätt där, va? Japp. Vad fan är all jävla sik då? Peter? Nej. Det är typ som all jävla i det går. De är bara helt borta. De fiskarna vi blir hitskickade för. Nej, jag bara skojar. Hur kan det inte finnas någon? Hur kan de inte ens visa sig, Pelle? Men det är fan inte sommaren här. Det är vår. Jag känner ju. Det är bara 21 grader i vattnet. Ja, Bite Oblique verkar ha haft det lite kämpigt nu ett tag. Men den här mörten på 23 cm kanske piggar upp. Det är en cool fisk. Det är en väldigt fin fisk och på vissa håll faktiskt, framförallt i Norrland, så kan man hitta jättemörtar. Mörten är försurningskänslig, så blir det för surt i vattnet så upphör rekryteringen. Det blir inga nya mörtar, det blir ett fåtal kvar som blir äldre och äldre, större och större. Så i vissa vatten i Norrlands inland som alltså är då lite försurade kan man ibland hitta jättemörtar. Vi får väl se om någon lyckas springa över någon sån gigant här i tävlingen. Vi får ju hoppas om inte annat. Det hade varit riktigt mäktigt att se. Nu har mer än halva finalavsnittet visats och vi får se hur lagen lyckas de sista timmarna av Predator 2022. Jag har ingen aning vad det är. Jag tror det är gädda faktiskt. Nej, jag tror det är en borre. Ja, men då kan du vara beredd med hoven där då. Han sitter fast. Den här borre. Ja, det var inte så stor än som var, va? Nej. Det var en borre i alla fall. Ja. Jag tog en V-blade. Funkar jättebra. Jättefin gång har den. Så att det här är en liten favorit faktiskt. Fin fisk. Får gå tillbaka på en gång. Vi ska ha större. Jo, det är så att vi har kommit ner i bortre änden på sjön igen. Och här är det otroligt mycket mer, alltså grönare gräs, frodigare gräs, lite djupare. Och direkt när vi kom hit runt en tuva så hade jag tugg på en fisk. Så nu går vi det här lite snabbt. Det var begränsat med tid. Vi vill ju helst ha en större innan vi går härifrån och går på gäddan. Eller så är det så att vi kanske måste bara välja en art och sen köra den all in resten av kvällen liksom. Men det får vi se. Fisk. En bättre? Ja, helt okej liksom, men det är långt ifrån det vi är här för. Jag lyfter in den till och med. En liten countdown tog den. Med en röd buk. Det kan vara väldigt giftigt. Ja, härligt. Vad är det här? Nej, en gren. Ja. Så, vi släpper i den här igen. Och det där var ju inte heller ett art som sagt. Oj, plums. Så.
Vad var det där liksom? Då tar vi fram borreprylar. Du borde ta fram ett meter för vi är inte här så länge. Fan Alex, jag vet inte fan om jag vill röra det här alltså. Du bara sörja. Vet, kroken går inte ens igenom skiten. Vad gör man? Fy fan. Kokt mask. Det där måste ju vara öring. Eller vad är det? Gädda? Kör det bete bara där i strömmen. Jag kommer ta det till slut. Som ni ser så är inte det är inte superkomplicerat att sticka ut och trolla. Vi har ju gjort det här extremt basic. Ikea-kasse för att få ner hastigheten till någonstans runt 1,5 knob, vilket vi tycker är optimalt. På sommaren? På sommaren, absolut. 4 spön ute och då har vi varierat 2 olika djup. En som går någonstans mellan 6 och 9 meter och en som går mellan 3 och 6 meter varannan för att de ska trassla så lite som möjligt. De som går djupast släpper vi ut strax över 20 meter och de som går lite grundare de släpper vi ut 30 meter. Och sen är det bara att puttra runt. Det är inte svårare än så. Nu var det ett tag sedan du. Ja, längst ner där nere var det. Var har vi 79 nu? Kommer det. Hur längre ner är det? Ja. Åh jävlar vilket spöböj det var. Jag gillar det när det är över det här djupet. Var med i haven här. Ja, jag är med här. Dudd. Jag är med. Jag är med. Bra där. Vad arg. Arg sak. Arg sak. 72 centimeter. Tog på en Husky Down Deep. Ingen aning vad färgen heter dock. Nej, den heter Yellow Spotted Golden Orange Head. Yes, that's the one. Sakta men säkert. Vi närmar oss. Det är bara 6 centimeter till. Soon. Nu sitter han. Då kommer vi in lite mer i gräset och får vi lite abborrar. Vi ska bara ha en kluns nu. En kluns. Jättefina abborrar. Där har jag en abborre. Snyggt. Det är en anking här då. Nu gör det. Ja, vi har gått uppåt i sjön igen. Efter en kant. Det är mycket hårdare här och det är ett annat gräs igen. Första kastet hade abborre in. Jag har gått på en lite större abborrbete. Det här är en Twitching Shad 8. Abborrkostym. Var det fisk eller? Ah, kanske. Osäker. Och så se om de vill ha det här då. Ja, det var hugg. Jättebra hugg. Bra. Fan. En grov. Vad ska vi slå? Det här. Jag tror fan. Ja, den är större än den jag fick. 23,5. Kameramannen vände sig bort från dig direkt. Och jag står och bara... Oj jävlar, en till. Störst idag eller? Ja. Störst fisk idag? Ja. Skulle jag säga att det är. Brax under 40, sa du det? Här säger Pelle en brax under 40. Alltså, jag vet inte. Jag tycker det ser ut som en smal abborre. 39. Tar man dragen några abborre sina dagar eller? Strax under 40 säger man. Fan, du är grym Pelle. Tack. Det gjorde du bra. Du ville bara in hit för att förstöra för mitt maskmeter. Själv står man med size 2 i krok från BKK. Står och väntar in de här. Står och väntar in dem. Ja, nu är det sista rycket här då.
tagga till ordentligt här. Sista timmen på Predator. Fan, nu kör vi, Jakob. 79 ska upp. Sen drar vi hem och möter alla andra. Nu kör vi. Så jag har sånt jävla mothugg. Så att den här gösen blir 3 cm längre. Så det räcker med 76 igen? Det räcker med 76. Bara den hugger på mitt spö så kommer han bli 79. Jag lovar, jag behöver inte gå på till kiropraktorn när han är klar. Alltså. Det finns ju sämre ställen att vara på. Ja, det finns det definitivt. Det finns också bättre. Min säng är då jävligt skön just nu också. Nu har jag fått lite så extra energi i kroppen. Frågan är hur den är, energin vid 1-2 på natten när man sitter och kör bil. Den energin kanske har avtagit. Hold on to that. Kanske avtagit lite grann bara. Hold on to that. Det verkar som att Giga.nu ger upp trollningen. De försöker få till någon sorts förändring, försöker få den här stora gösen och satsar nu på spinnfiska på grynnorna istället. Att fiska på bottnen på gös, det är generellt sett svårt hela sommarhalvåret för de stora gösarna. De är ofta i frivattnet, men när det inte riktigt hugger så måste man göra förändringar och de behöver en större fisk för att ta den här göspoängen. Och vi kan i sammantaget se att alla lagen har väldigt svårt att uppgradera just nu. Och det är endast 1 timme kvar av Predator 2022. Ja, så att ska de göra förändringar, då måste de göra dem nu och se till att det verkligen händer. Ja, dubbelhugg. 2 fina borrar. Inte mentamän, men dubbelhugg. Vi kanske ska göra det. Twitching shad och shadow wrap. Vi har en liten huggperiod här så vi lär rappa på lite. Jag tror det räcker med att mäta en av dem. Ja, men den där, din är lite längre. Var den där? Ja, den här är 37. Ja. Kolla den här också då. Dagens största abborre då. 39 cm. Fattas 10 cm på den tycker jag. Vi vill ha 49 cm. Den får gå tillbaka nu. Tänkte jag släppa i den här nu. Får den simma iväg. Just nu är det faktiskt hugg i stort sett varenda kast. Antingen så är det bara hugg eller så får vi upp dem i båten. Hittills har det dock inte varit rätt storlek. Så vi är lite sådär att... Hur länge ska vi hålla i? Hur länge vågar vi stå och fiska abborre och släppa tid liksom som jag tycker vi gör så här nu att vi släpper ankaret och bara driver och sen drar vi. Jag tycker det och vi vet att man kan få vi driver ner en bit, kollar vad som händer, sen drar vi. Yes. Vad tror du, Alex? Jag tror mycket, alltså det har varit det är ett helt nytt koncept. Jag tyckte vår plan för det vi skulle göra var bra. Däremot så för den här tävlingen så var det ju inte rätt taktik. Så det är någonting, och det tror jag det blir. Jag tror inte Rapala och Bite Oblique har metat mycket eller gjort något sånt. Kan det vara så att vi är de enda som har metat? Vi som absolut inte skulle göra det. Ja, fast så har vi väl inte metat. Nej, det har vi. Nej. Nej, så jag tror att de som jiggar gjorde rätt för den här tävlingen. Det är ingen snack om den saken. Jag tror att de andra leverantörerna gör någonting som är roligt nu. Sista episoden. Och sen hade vi lite otur. Okej, än så länge så vad vi vet så har vi, även om den öringen var liten så räcker den kanske. Men vi vill ju visa lite större öringar. Ja. Därför på andra episoden. Och vi har blandat lite flugfiske och det, och jag tycker med den här sista 111 räddar väl oss lite. Sen om någon har tagit en större, ja då har de gjort det. Men det räddar i alla fall mig för att känna att vi har ändå tagit 2 över kilot abborre och vi har inte fiskat mer än typ 4 timmar, 4,5 timme abborre. Men nu tycker jag vi går ut och så försöker vi fånga en abborre, för det är ju inte slut.
Nej, jag Vi gör det. precis säga det till dig. Då ser vi att det är grunt. Det är mest grunt här. Ja. Snask, sa du? Snask. Snask eller? Mm. 20. Varsågod. Ja, men inte den vi ville ha, men det var ett snask. Boom. Viggen. 19. Zombie Purge. Easy. 55 kanske. 55. Höga 55. Aj, aj, aj. Känner du värmen bara kom där? Nej. Jättebra väder. Du har haft sjukt bra sällskap. Verkligen. Glad att berget följde med. Touché. Nu är vi äntligen på gång och ska börja fiska gädda. Och vi träffade ett jättetrevligt par här på rampen. De berättade om att det var någon tyskar som hade varit ute och fiskat hela dagen och knappt fått en fisk. Kom de till hamnen, fick en 120 och en 104. Det var i förrgår. Gubben själv tog en 10 här ute med den röda pinnen igår. Känns lovande. Känns riktigt lovande. Så nu är jag supertaggad och komma igång och fiska. Jag ska bara i ordning för jag avskyr när det blir kaos. Och jag vet att det kommer bli kaos. När vi får en stor fisk så vill man ha hoven, man vill ha verktygen. Så det är bra att få det i ordning innan. Då kan man slappna av och fiska med ett lugn. Men nu vill jag ta mitt första gäddkast här och se om vi kan få en fisk. Professional overrun på en gång liksom. Vad är det för djup nu då tror jag? 49 var 49, 48. ja. Hade den där? Ja, det var hugg. Varför satt han inte? Var han liten eller? Tog inte ens lös kroken. Ja, det är mitt i stormen, då högg han. Fisk? Ja, någonting är det. En sik eller? Jag vet inte vad det är. Vi tar det. Jag tror det måste vara en abborre här. Abborre. Snyggt. Var det där kanske som var på först och petade? Ja, jag tror det. Nej, vad fan. Den är 43. Va? Ja. Nej. Jag plockade en abborre. Den var bara 1 centimeter från 44. En riktigt fin borre. Ser du den där? Det där är en gädda. Kolla, den tog där! Gädda. Precis under båten. Den har följt med hela jävla vägen. Alltså det där var det coolaste jävla klippet alltså. Såg du hur coolt det där var? Det la ihop. Det där är en stor fisk alltså. Alltså för att vara på abborrprylar är det en stor fisk alltså. Alltså jag såg när den tog. Alltså den tog ju precis vid båten. Hallå? Dunk. Simma rätt in i båten. Nästa. Känns det bättre? Nej. Alltså det är 100%. Är de här då kommer vi kunna få en. Det är bra size på borrarna allihopa. Ja, det kan verkligen börja nappa bra nu i kvällsljuset. Ja, bara teamen orkar hålla ut. För det känns nästan som att vissa av dem de börjar längta rejält till sänghamnen snarare än att göra ett kast till. Ja, vi tar och kikar in Bite of Bleak och hör vad de har att säga om dagens prestation. Vi har väl inte riktigt lyckats med det vi har varit ute för idag. Vi har tagit mört i alla fall på 23. Eller hur? Ja. 2 stycken va? 2 stycken, ja. Det får vi kanske vara lite nöjda med att vi har tagit en till art i alla fall. Sista timmen, vi har lagt oss på ställe där vi försöker få då sik.
som går i ytan och plockar. Vi har sett lite småvak. Jag kommer fiska den med våran lilla Tiny E. Med en 7 gram skalle som jag kommer fiska hem. Se om det finns någonting, om de går upp och tar den. Jag har faktiskt fått sik hemma på hemmavatten på just det här. Så att, lite spännande att testa om det vill nappa här också. Peter, vad kör du? Jag kör en Super Rattlesnake. Som jag fiskar hem ganska snabbt högt upp i ytskiktet liksom. Ett par decimeter under ytan. 1 meter under ytan sådär. Får vi se vad som händer. Nu går snart solen ner, hörni. Solen går ner under bergen. Under bergen. Ja, och vi ger upp snart. Det är slut snart. Det är slut snart. Och vi känner att vi också är slut. Det här har nog varit den sjukaste påfrestningen och tävlingen som jag har gjort liksom. Vi har räknat ut att vi har totalt sovit 12 timmar sen i måndag, sen vi gav oss iväg på det här äventyret. Och idag är det fredag. Nej, och torsdag. Idag är det torsdag kväll. Så 12 timmar på 3 dygn. Det är bra jobbat. Men kolla det här landskapet alltså. Det är svårt att vara lite bitter att vi inte riktigt har lyckats med fisket när man får uppleva det här och stå här en juninatt och bara njuta av det här liksom. Men så såklart, hade vi fått en riktigt stor gädda nu och då hade man ju minst det här resten av livet liksom. We do it good. Men du Micke, vi har inte råkat ut för några incidenter än. Peppar tar väldigt mycket trä. Inga punkteringar, inga krockade renar, ingenting egentligen som har gått sönder förutom lite kapell. Summa summarum så har det gått rätt bra. Men vi har ju som sagt några timmar hem i bil och för... Yes! Det gick in ner det bara. Kolla. Det här kändes bra. Det är en bra borre. Vänta. Får jag. Vänta. Det är lugnt. Men den är inte tillräckligt. Nej. Det gick av! Det var så stor. Den var så stor, Pelle. För fan, det var dagens största. 100%. Högg i sista kastet. Vad säger vi? Vänta. Lång väg hem kan vi säga. Ja. Vi sätter oss i bilen nu och åker hem. 10 timmar. Ja, hur summerar vi då? Jag tycker det var kul att få pers på harr. Ja, jag tog faktiskt också pers på harr. Ja, det var kul att fiska harren överhuvudtaget. Så som vi lyckades hitta då. Och sen lite rödingar där, det var ju knepigt men var ändå kul. Nej, men it's a wrap. Nu ska vi be oss hela vägen. Coolt att ni tittar på oss. Nu ska hoppas några har hejat på oss i varje fall, eller? Ja, det hoppas vi också. Och jag vill bara säga ett stort tack till Håkan och Anders som har hjälpt oss väldigt mycket den här resan. Stort tack. Vi syns på prisutdelningen. Tja! Kul när jiggen hänger sig i sista kastet, tycker du inte det? Det blev ingen, jag trodde ju det. Ja. Skönt, kanelbullen sista kastet. Ja, det är bra. Kände du från början, mamma? Ja. Hörru, bra kämpat. Superjakt där. Bra kämpat. Bra kriget. Okej, nu ser vi till att åka långt hem. Utan off the record. Utan att det räknas. Utan kanelbulle. Ska vi hem och sova. Det också. Kör lite burgare och ta emot alla och lyssna på hur deras resa har varit. Det kan bli spännande. Ja, riktigt kul. Vad de har varit och vad de har hittat på. Ja, vi tog precis vår sista kast. Det var... Ytan exploderade där nere. Det var någonting som var uppe och jagade siklöja här. Antagligen abborren och sånt där. Men man vet aldrig, det kanske är någon stor gädda där. Men i alla fall, sista kastet för
2022s Predator Tour. Det har varit tufft åt oss. Fiskemässigt, sömnmässigt, men vi har fan haft kul i alla fall. Ja, jätteroligt det här. Ja. Lärorikt, vacker natur. Lärorikt. Alltså omgivningarna vi har haft under de här dagarna, det är liksom... Ja, jävligt vackert faktiskt. Förlåt en svär, men det är faktiskt jäkligt vackert. Nya arter. Ja, vi fiskar lite coola arter. Ja, det var ju din första bäckröring. Ja, det var ju skitkul. Ja, men jag tror att de är första bäcköring också faktiskt. Det var det? Ja, jag tror det. Ja, det är ju jättekul. Ja, vi vill tacka för oss. Ja, vi vill tacka er alla som har följt oss och hejat på oss genom det här. Det är väldigt stort för oss att få ha det stödet. Så tack än en gång. Nu trailar vi upp. Ja, vi har en lång resa framför oss. Så att nu är det lite brådis. Vi ska skiftköra. Ja, det ska vi också göra. Det är nästan som att byta blöja hemma när man är nyfödd. Man får ta varannan blöja och ta varannan amning eller nappning. Det är ungefär så det blir ikväll. Ja, okej. Ja, nu kör vi. Det var jättekul. Hej då. Tjaba. Okej, Kemal. Sista kastet så har vi gjort vårt. 45 nu, Alex. Ja, ska det bli en... Den är inga 45 i alla fall. Åh, jävlar. Nej. Men det är en bra borre. Det är en bra borre. Sista kastet. En bra borre. Ja, då åker vi hem till Stockholm då. Ja. Får vi se om jiggar håller kvar eller om någon har briljerat i sista avsnittet. Hur lång är den här? Vill du mäta? Den är över 40 i alla fall. Ja, 40. Fan vad kul det här varit om man var 45. Och du såg hur den kämpar. Jag bara, alltså det står några som är större. Titta på den där fisken. Alltså det är fina borrar här alltså. Men vi lyckades inte. 1 centimeter ifrån idag igen. Men nu kör vi hemåt. Dubbelhugg. 2 fina bollar. Men min ser ju ut som en vetesdisk med din. Nu sitter det bättre. Yes! Den där är garanterat över 104. Hur fan är bra! Snyggt Micke! Jävla tallrik alltså! Jag såg det i vattnet där. Kom på sidan upp. Jo, han sitter runt ankelinan. Mina damer och herrar, nu har vi avslutat Predator 2022. Lagen har rest i stort sett genom hela Sverige och fiskat 36 timmar på 3 dygn. Vi förstår att lagen är rejält trötta, men de är på väg in mot prisutdelningen. Så Egron, vi svidar dem och går och möter dem. Det tycker jag absolut vi gör. Välkommen tillbaka till Stockholm. Hur mår ni? Bra. Trötta. Ja. Förståeligt. Ja, det har varit en riktig kamp, Egron. Ja, det kan man lugnt säga. Vi har fått se många väldiga arter.
Mycket olika typer av både saltvattensfiskar, sötvattensfiskar. Väldigt många typer av miljöer och såklart väldigt många typer av fisktekniker. Och det är ju väldigt svårt att fiska. Ibland är det enkelt, när fisken väl vill nappa. Då hoppar de upp i båten. Men det har ju vi sett att så är inte fallet varje gång man är ute och fiskar. Nej. Och att kunna en art, det är ju svårt. Alltså de flesta av oss kanske fiskar hela sitt liv och man känner sig faktiskt som en nybörjare även på sin favoritfisk. Ja. Och här har vi ändå sett hur man lurar 24 stycken av våra olika svenska fiskarter. Men nu till slut så har vi ju faktiskt några som har lyckats lite bättre än de andra. Och de har samlat ihop 12 stycken av de arterna. Vinnarna, mina damer och herrar, av Predator 2022 är Jiggar.nu. Men sen har ju alla andra kämpat fruktansvärt bra också. På andra plats det här året har vi Team Leech Gator. 6 arter. 6 arter. På tredje plats Team Rapala. 4 arter. Och på en hedrande fjärde plats har vi Bite of Bleak. 2 arter. Det här är en bedrift som det är inte särskilt många som skulle klara av. Och som fiskare så känner jag att jag har verkligen blivit sporrad av det här. Jag vill ut och fiska, jag vill fånga fler arter och jag vill lära mig mer om alla de här fantastiska fiskarterna och sportfiskemetoderna som man kan utöva i vårt härliga land. Absolut, jag vill bara summera det med att det har varit en fröjd att följa er. Tack så mycket för denna gång. Återigen, stort grattis till vinnarna och vi får hoppas att det kommer en ny utmaning där vi får se vem som är Sveriges bästa artjägare. Herrejösses, vilken härlig säsong det har varit. Ja, och ta bara en titt på den här scoreboarden och se på alla de här fina fiskarna som har landats under de här 3 dagarna. Återigen ett riktigt stort grattis till Jiggar.nu som verkligen har rest genom land och rike för att lyckas med den här bedriften. Och tack till alla er tittare som har sett på den här säsongen. Skitfiske på er nu i sommar och hoppas att vi syns på sjön. Det där kan folk bli arga på om man säger Sveriges bästa artjägare. Vi är många, va? Hur kan de kalla det?